Spel som vill förbättra världen. You can be this side or that side. You can see both point of views. Spel som religion. Everybody else in the world would be sort of longing for that spiritual experience that they may have someday, but probably not, right? Ikväll om dataspelen som vill mer än att bara underhålla. Det är ett museum över gamla arkadspel. Det ligger i San Francisco, USA. Otroligt vackert, otroligt fint. Samtidigt säger det också en hel del om hur mycket både tid och pengar människan alltid varit beredd att lägga på spelande. Nu är det ju ganska enkla former av tidsfördriv som man hittar här. Men det finns idag också spel och speltillverkare som har mycket högre ambitioner med det de håller på med. Till exempel att skapa ideologiska spel. Att vilja förändra världen med ett dataspel, det är väl en fin tanke. Vi har sett Hizbollahs Special Force, där fienden förstås är Israel. Och Al-Qaidas mediagren gjorde om ett Jaga Saddam-spel till ett Jaga Bush-spel. För teamet bakom Rendition Guantanamo gick det sämre. Efter flera års arbete blev de tvingade att lägga ner hela projektet. Kritiken blev för stark. Mest framgångsrikt får man väl säga, inte oväntat, att USAs armé har varit. Interesting part about this game is that it is developed by the US Army. You don't hear about too many games. Online-spelet America's Army har nått miljontals spelare över hela världen. Målet är att rekrytera soldater. Och den ansvarige, överste Casey Wardinski, har insett vad det handlar om för att lyckas. There's no point in doing it if it's not fun. Right? Now fun and the army, you know, are supposed to go together, I guess. Ja, visst har översten rätt. Vill man få folk att engagera sig måste det vara kul. Det håller den legendariska spelmakaren Radwan Kasmia med om. Han har bland annat gjort spelen Under Ash och Under Siege som utspelar sig i Palestina. De har beskyllts för att vara propaganda, men det håller inte skaparen med om. My games is a docu-games. It's a documentary games. You can participate, you can play on either sides. You can be this side or that side. You can see both point of views. But definitely we are not trying to say that, oh, this side are the good guys and that side are the bad guys. Nu sitter syrisk-palestinska Kasmia i Guangzhou i Kina med ett internationellt team och gör online-spelet Knights of Glory för den arabiska marknaden. In Middle East, for example, we only have one stream of media that's coming from the West. I'm not saying that that's good or wrong. I'm saying that we need something to make some kind of balance. You have to be Arab or Muslim culture background to understand my games. Watching American movies all the time might not be the good
the good way of entertaining for people all the time, especially when these movies are attacking your culture, your heritage, your religion. So maybe people were trying to find an alternative. Men ett ideologiskt spel kan numera handla om precis vad som helst. Under parollen Games for Change görs allt fler spel med målet att på olika sätt förändra samhället. Miljöförstöring, orättvisa arbetsförhållanden, att lösa AIDS-frågan. Allt kan bli ett spel. I've been making games online now for 10 years, and my goal for the next decade is to try to make it as easy to save the world in real life as it is to save the world in online games. Now, I have a plan for Jane McGonigal utvecklar spel som ska leda till att man agerar även i verkligheten, precis som spelforskaren Annika Olofsdotter Bergström också gör. När man vänder på den här kraften som finns i spel, att man skulle kunna värva folk till det militära eller att man sitter och spelar actionspel. Om man vänder den starka kraften till någonting annat så tror jag att då kan man ju få andra resultat. Då kan man ju börja göra andra typer av handlingar. Darfur is Dying is an online game that attempts to put the player in the shoes. Hon upptäckte spelet Darfur is Dying som går ut på att hämta vatten och överleva i det krigshärjade Darfur och såg hur framgångsrikt det blev. Hon började fundera hur man skulle kunna utveckla innehållet vidare. En sak som jag intresserat mig för i min forskning det är det här med avsändaren av spelen. Det som jag vill titta på det är vad händer om människor som lever med en konflikt, som lever med det här problemet som spelet ska handla om de är med och skapar spelet. Istället för att jag skulle sitta och göra spelet. Eller som i fallet Darfur is Dying där det är spelstudenter som har gjort spelet. Så tycker jag också det är intressant att se liksom, vad händer när perspektivet förskjuts. Nu gör Annika Olofsdotter ett spel om Israel-Palestina-konflikten med hoppet om att föra ut palestiniernas upplevelse av hur det är att leva under ockupation. Under hösten ska hon resa tillbaka till Palestina och arbeta på plats. Vi använder staden som spelplats och vi använder våra kroppar som spelpjäser. Och vi använder deras historier och deras reflektioner och tankar kring identitet och ockupation. Och sen gör ett spel som blir liksom mer ett stort fysiskt brädspel. Och sen ta material som kommer från det och börja jobba ner det digitalt. Radwan Kasmias spel handlar ofta om hur dagens Mellanöstern blev till. Arabers kamp mot perser och romare. Men vad är det han vill få ut av sina spel, mer än underhållning? Dignity. Dignity. The knowledge for being that they belong to culture, that it's not only consuming other cultures. Feeling that their heritage is able to create concepts that can be fitted in new media tools. And they can use it and they can show it proudly to other nations. Inom spelbranschen så har det alltid funnits små oberoende bolag, men det är först på senare år som de har fått verklig makt. Och en av dem som anses ha mest inflytande i den här indiespelvärlden är Jason Rohrer. Han har kallats för spelvärldens enda sanna auteur. Hans spel handlar väldigt mycket om känslor, relationer. Ett bra exempel på det är ett spel som han skapade för 1 år sedan. Det heter Chain World och skulle fungera som en religion. Men helt plötsligt så fick det här spelet ett helt eget liv.
The reaction to Chain World was beyond my wildest dreams for it. I mean, in terms of how excited people got about it, how much sort of religious and spiritual feeling there was connected to it. And then, in terms of the controversy that erupted afterwards. För ganska exakt ett år sedan står Jason Rohr på en scen på en av världens viktigaste spelmässor och pitchar en idé. 3 av planetens mest uppmärksammade spelskapare har fått en utmaning. Att skapa ett spel om religion. Men Jason nöjer sig inte med det. Han vill skapa ett spel som är en religion. I thought about the sort of spiritual feelings I've had in my life separate from religious practice. And those spiritual feelings are mostly connected to sort of a humanistic, spiritual awareness of the people who came before us. And so I wanted to sort of capture how we sort of develop these spiritual connections to these people who all we have left are the stories that we tell about them. I wanted to build a game that would give people that subjective experience of feeling that sort of mysterious kind of spiritual awe in connection to something that happened potentially long ago. Jason bestämmer sig för att utgå från Minecraft, ett spel där en unik värld 8 gånger så stor som jordens yta skapas av matematiska logaritmer varje gång det startas upp. Men Chain World, som Jasons spel heter, ska bara finnas i ett enda exemplar på en egen designad USB-sticka Jason dinglar med under presentationen. So only one person can play at a time, and very few people can play this. So to slowly pass from person to person in a chain of sort of people who would be kind of turned into converts or believers or who would have had the spiritual experience, everybody else in the world around them would be sort of longing for that spiritual experience that they may have someday, but probably not, right? Chain World itself was its own kind of my construction in the world that people, even after I'm dead, may still be interacting with and wondering about. Han sätter upp en samling budord. Chain World kan bara spelas av en spelare i taget som får gå in och omforma spelets värld vid ett tillfälle. När man dör i spelet måste man ge det vidare till en annan spelare som får fortsätta att bygga vidare på världen och förundras över vad andra spelare gjort innan. Och så var det tänkt att fortsätta i år, generationer, epoker. So I explained the Minecraft mod and I explained the rules of how it worked and how there were scripts on this USB stick, and then I held up the USB stick saying it's right here. And everyone was gasping. And then I explained that I've already played and my world has been saved, my changes to the world have been saved on this stick, and now I was player 1, I'm looking for player 2, someone in the audience. So someone in the audience is going to get to be player 2. And at that point, the audience went wild, right? I mean, people jumping up and down, reaching for the stage. And then this guy with a walker who was kind of dragging his feet. I mean, to my memory, he almost looked like somebody who had survived polio. Came hobbling up to the stage and reached, he was kind of small, and reached his little hand up, to me at the podium. What could I do in that situation? I felt like a faith healer in a tent revival. And so, I ended up handing him the stick. Reaktionerna på Jasons presentation blir enorma. Some people were crying in the audience. There was just a feeling of electricity in the room, I guess. And more to the point, everybody else who I talked to who went to that session, they just had kind of a faraway look in their eye, like they'd just seen, a ghost or something. People who walked out of that session just kind of dazed, or like they'd had a religious experience, right? Och sen börjar det bli konstigt på allvar. Det ingen ännu vet är att Gia G, den person som fått USB-stickan, har helt egna planer för spelet. Now it turns out that this guy who got the memory stick was an entrepreneur, a games entrepreneur, who was kind of a crafty guy. And he ended up taking Chain World and turning it into a celebrity auction for charity. And of course, everyone got very angry at him for doing this. That it shouldn't be sold to someone for money, even if it is for charity. It's supposed to, that's not what Jason intended, right? And I sort of just sat back and watched all of this happen.
it went viral. And then you get that snowball effect where people kind of pile in on comments and then blows up on Twitter. And the controversy actually helped the auction, like actually, you know, end up at over several thousand and get, you know, I think it got like 100 or so bids. G.I.G. blir mordhotad av upprörda spelpuritaner som tycker att han drar Chain Worlds nobla budord i smutsen. Jag hoppas att en tsunami dödar honom och spårar upp USB-stickan hos någon som kommer följa reglerna. Twittrar en misslynt Chain World-anhängare. It's bullshit. That was my reaction. I was angry. I was really angry, and you know, I didn't pull any punches. I was mad. He was taking something and perverting it in the name of charity, and I feel like it should have just been left alone. One of the first questions that Jason got asked was, what if someone tries to sell Chain World? My idea was basically, if people's first thought is to commercialize it, why don't we at least commercialize it, you know, for good? Nyheten tar fart i media och G.I.G. väljer att ta det ännu längre. Filmer dyker upp från Hawaii där han ger USB-stickan till en lättklädd väktare i vad som tycks vara någon slags djungeltempel. Och det här när han står vid en vulkan och ser ut att slänga spelet ner i kratern. Falsarier ska det senare visa sig när det står klart att en mystisk anonym kvinna köpte rätten att bli spelare nummer 3 för $3,300. I just couldn't believe that this was happening. I mean, this, you know, in terms of the way religions function and the controversy around them in real life, this was better than anything I could have ever imagined. I think I got compared to both like Judas and Paul. What was fascinating and humorous to me was that just like religions sort of grow and evolve and splinter over time, right? That there's Catholicism, but then Protestantism starts, and then Protestantism splits into all of these divergent, you know, ways of thinking, that in this little tiny space of time, his game kind of replicated that, right? That there was a heretic that suddenly was going against the commandments of the religion. It kind of felt, you know, perfect in a way that he was trying to pervert my vision and trying to wedge his own version of the religion onto other people. Och efter den mystiska tredje spelaren upphör spåren efter Chain World. Varken G.I.G. eller Jason, som nu ett år senare är tillbaka på samma spelmässa för att försvara den titel han vann med Chain World, vet vad spelet är nu. The ideal situation for me is a bunch of people around the world think they have the only version of Chain World because like people have forked it, which makes it like a religion because everyone thinks they have the one true religion, but you never know. Everyone's wondering about it. Whatever happened to Chain World? Ooh, I wonder, where is it? You know, and that just adds to it, right? And so, yeah, it was amazing. Här är det som man kallar Bay Area, San Francisco och Silicon Valley. Finns världens högsta koncentration av människor som jobbar med högteknologi, med datorer. Och här finns också en hel del av dem som sitter och klurar på hur framtidens spel ska komma att se ut. Och en möjlig väg, det är att de kan ha lika mycket gemensamt med ett konstverk eller med litteratur som med det som vi idag känner igen som dataspel. Back in the early 80s, we were merely fighting against the machine. The immense intellectual challenge of trying to get the assembly language onto the hardware to give you something you could play was the technological equivalent of climbing Everest. And there were some genius people who fortunately did that.
For many years, it was the technology race. You know, you witness even the evolution from Wolfenstein to Doom to Quake, massive technological jumps. And now, as we're in social games, the technology isn't that great. In fact, the technology isn't the challenge at all, it's the design. It's reaching into there and it's requiring that. Brenda Brathwaite har jobbat inom dataspelsbranschen sedan hon var 15. Hon har vunnit priser för sina spel, som till exempel för det här, Wizardry. Hon har flera gånger hamnat på topplistor över de med mest makt i branschen. Det hon ser nu är att det kommer en massa spel som på ett nytt sätt satsar på innehåll. You can see it. You can see it in the success of things like Flower, like Journey, in games like Braid. To me, this suggests that culturally, games have moved beyond the just give me that pure visceral fear entertainment to give me an experience, and let's explore the more full range of that human experience. Yeah, I mean, there are many philosophical discussions I've had about games. I've always been interested in trying to create the kind of addiction and concentration you have in a game without a moment-by-moment goal. And the way to do that is through creativity. That's kind of like the parallel path to gaming. Scott Snibbe är interaktiv konstnär. Han var en av de första på området, men i många år levde han en ganska anonym tillvaro eftersom det inte fanns någon egentlig marknad för den konst han gjorde. Men i takt med att mobilapplikationer och surfplattor slagit igenom har han kommit till rätta. Det här är ur isländska Björks applikation till hennes nya skiva Biophilia, där Scott Snibbe varit den ledande kraften. What we tried to do in Biophilia is open that up to an ordinary person, to give an ordinary person the sense of what it's like to be like a Björk or like a filmmaker or an animator, etc. I låten Virus finns någonting som liknar ett vanligt spel. Man ska försöka att rädda den röda cellen från angrepp genom att kasta ut de gröna virusen med hjälp av ett finger. Samtidigt är det något av ett antispel. Seemingly you want to protect this central cell from the viruses that are attacking it. You fling away the viruses, but if you do, the song gets stalls and gets stuck. So you have to actually let the viruses attack and kill the cell in order to hear the whole song, and continue doing that as the infection proceeds. I can hear them. So this is an interactive wall that we made for the James Cameron Avatar exhibition, and it lets you relive that scene in the movie where the wood sprites float by, and if you're very slow, they'll come and land on you. And is this a game? Well, I mean, there is a reward here, right? Yeah. Like they do get them to land on you. If we made a score, you could have a little number for how many landed on you. So it could be a game. It could be a game if you just added a score, I bet. I like to very much say they are definitely useless programs. They're just as useless as a song or a story or a poem or a movie, you know, useless in that way. They're only there to delight us and to say something about our universe and our relationship to each other. I'm constantly thinking about games and the expression of pain and unpleasant situations in games. And could games do that? Because we know film can do it. We've certainly seen photographs that have captured that emotion, and that when we look at that photograph, we feel that emotion. And so I wondered, if a photographer can do it, can I do it? All right, you ready? Yeah. Okay. There. This box is so battered. It's been all over the world at this point. För att nå sitt mål har Brenda börjat göra gamla hedliga brädspel. Ett av dem har väckt stor uppmärksamhet. Det heter Train och är ett spel om förintelsen. The game really should have been called Boxcar, but I called it Train, and it's because it's not about these, it's about what people are being trained to do. And so Train isn't a reflection of this, it's a reflection of what human behavior. Det är ett spel för 1 till 3 personer där det mesta verkar ske i deltagarnas huvuden och inte på själva spelplan. Grunden till reglerna är nazisternas system. De gula spelpjäserna representerar judar.
De ska in i godsvagnar för att forslas till olika läger. Sen inträffar saker på vägen och då kan spelaren antingen följa reglerna till punkt och pricka eller börja leta efter luckor i dem. If the train derails, which you can play a derail card, so if it derails, it tells you that half the people go back to the station, but it doesn't say what happens to the other half. So there's these many deliberate holes in the rules where I'm expecting the player to put themselves in, and when they do, I'm creating some degree of complicity. Train har ställts ut på museer i USA och för Brenda är det en viktig händelse. Spel som en del av kulturen och inte bara underhållning. The whole idea of what a game is dissolving a little bit. Like, as long as it's kind of visually interesting and pulls you forward, you know, then people will do it. And what use is this? Well, it helps you improve your posture. I was surprised the first time I went in front of it, you know. Look at that. The main use of my pieces is to put you in the present. Like, people are happiest when they are not regretting the past and not anticipating the future, but just present in whatever they're doing. In the future, we're going to still love to blow stuff up. It just never gets old. Firing a rocket at something and watching it go boom and beating your friend, that's just always going to be fun. We tend to think of games as these massively commercialized things, and why they don't have to be. Saw Foreman just reaching there and almost paid the price. Oh! I think he just knocked him off balance. I don't know if he hurt him. But his legs look unsteady right now. And ending strong. Down he goes. It's over! Det har funnits och finns fortfarande än idag en hel del moralpanik kring det mesta som har med dataspel att göra. Och det kommer knappast att försvinna över en natt. Men man kan se att saker som mat, mode, industridesign de senaste decennierna kommit att betraktas som kultur och därmed tagits på allvar på ett helt annat sätt. Nu är det dags för samma sak att hända med dataspelsvärlden. Filantropi är en del av varandet i USA. Att montera ner det svenska systemet och ta efter det amerikanska, det skulle jag vilja säga, det är botten. Nästa vecka ska det handla om filantropi, konsten att ge bort. Vi ses då, ha det så bra, hej då.